شغلي وبعمل في الكمبيوتر نيفير من يوتيوب كنا اليوم بصلت برامي لغت فعلا فغطي دي موس هل تنكلت بوني و تلافون تكيبون الكمبيوتر فعلا فكتست يو تنت فكت بيك بار تفرتك نيا نمسة كات سيزن في يوتيوب كنال فدي فكتست توستاغن 24 نوفمبر 2022 och som nästa en som heter Gudrun, grattis Gudrun på namnsdagen. Jag hoppas att du får en fantastisk dag idag. Och sen som heter Gudrun får du skicka vägen i hälsan till den personen helt enkelt. Och sen en som heter Rune. Grattis Rune på namnsdagen, jag hoppas att du får en fantastisk trevlig dag. Och sen som heter Rune så får du faktiskt skicka vägen i hälsan till honom också faktiskt helt enkelt. Men det här var för mig lilla video. Glöm ett like, kommentera, prenumerera, subscribe på YouTube-kanalen och så hörs i nästa video. Ha bäst. Hej då!